Okej. Okay. Välkomna tillbaka till Skyrim. Vi är på ett uppdrag. Eller två. Fast det ligger på samma ställe. Oh yes. Indeed. What? It's a wolf. And it's dead. Oh! I'm taking a shower! Okay. It's a raining man! It's a raining man! Amen! Oh no! Fuck. Men jag klarade ju det nästan. I want what's inside there. Yeah. What do you got? That. Ooh. No, that's not what I want. Oh, skeever. Yes, let's go up here. Jag dör alltså efter alla dessa attackerna. Man blir skiträdd. Det är skelett överallt och drainat eller vad fan de heter. Konstiga saker som sover ståendes. Jag ser det mer som ett skämt liksom. Ja, om du inte kommer hit för att sova ståendes i en hörna. Men de gör det tydligen. Jag ska bevisa det nästa gång jag hittar en. Om vi hittar en. No. I don't want to die. Jag hoppas det är en människa alltså. Det är ingen människa. Han var en människa men... Yeah, kom hit. Kom här nu bro. Yeah. Whew, okay. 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 Give me some food. Okay. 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 Whew. All right, the tighty, lefty loosey. Jag vill inte. Jag vill bara chilla och rida på min häst. Men nej, jag måste köra på detta här.
Er det fyrtsbørn? Hallo? Er det fyrtsbørn? Fyrtsdag? Hallo? Okay. Okay, let's take it really fucking calm here. Yeah. Oui. Oj, sen, jag råkar förstöra lite grejer för er. Uh-oh. I hear some. Och det är inte jag. Åh, oh, fuck, det hade varit så jäkla läskigt om det hade varit Pyramid Head. Från Silent Hill. Åh, oh, men det är inte Pyramid Head. Okej. Okay. We're cool? Cool. Yeah. Ifall jag dör så hamnar jag här. Ow, my ass. No, are you serious? Are you? Are you serial? Ja, nu har jag i alla fall mindre grejer här med. You want some of this? Oh, try to catch me now, try to catch me now. Ugh. Ooh, okay. That's how you slice and dice a dead person. Dragoor. Okej. Nu frågan var jag ska ta vägen. Jag gillar inte detta. Är det ett ägg? Ja, är det skal? Ja. Stort ägg. It might be a dragon. Jag ser ingenting. Ja. Sak samma, nu går vi. Upp på trappan. Mot helveteskapet. Mitt ben, mitt ben. Okej. Okej, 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 okej. Jag vågar inte. Jag är skiträdd. Så jävla jobbigt. We are going in. Fuck
Gud, fan vad jag skrämde mig själv. Den jävla grejen hoppar framför mig. Ofta jag råkar gå på den. Are you serious? I don't like this.